Det gick inte idag heller. Så här kort efter, ja, vad säger du då? Så här kort efter är väldigt frustrerad och det är alla här inne. Tycker inte att vi kommer upp till det vi ville hoppas att spela på den nivån vi hade hoppats på att spela idag. Så just nu är jag väldigt frustrerad, men som jag sa tidigare i någon intervju, det är en femmatchserie. Det går inte att liksom, man får slänga iväg det, ta det vi kan lära oss ifrån och bara se vidare tills på lördag. Vilka pusselbitar tog ni med er ändå ifrån gårdagens match? För ni gjorde ju bra i tredje perioden och lyckades få lite energi därifrån. Men det verkar som att den stoppade där. Ja, men det har du rätt i. Alltså det, liksom, vi blir lite påverkade, lite för mycket påverkade om hur de spelar, tror jag. Och vi måste hålla oss till vad vi ser är framgångsrikt. Och det är att spela enkelt, få ner pucken i deras anfallszon och låta dem göra misstagen. Och just nu spelar vi in i deras händer lite, så att det är det som är så frustrerande. Vad var det Lust sa till er inför matchen och inför nedsläpp? Han var väl inne på det du sa, att vi gjorde en bra tredje period och vi vann tekniskt sett 5-5 spelet med 2-0 och liksom försöka hålla, liksom ha det positiva tankar, så att det blev väl lite inför nästa match också att försöka liksom gå tillbaka till grunderna. Vad gör vi bra? Ja, men 5-5 har funkat helt okej. Okay. Hur gör vi mål? Jo, det blir grismål. In och stör, klang liksom. Så att det är väl lite det vi får tänka. 2 dagars vila nu. Vad gör ni spelare då? Vi får se hur det blir imorgon, men det blir väl mycket video. Försöka kolla, lära sig någonting och de som loggar stora minuter får nog liksom ta lite lugnare dag, medan de som inte spelar så mycket får nog tända till och skapa energi för alla andra. 2-0 underläge, hur vänder man det? Du som är så rutinerad. Nej, men det handlar om att vinna en match. Alltså, det handlar om att komma dit med självförtroende och rak rygg och säga vi är inte rädda för det här och låta dem göra misstag och låta dem bli nervösa, för de måste vinna hemma och en i taget, så att det är en lång serie, så att vi har fortfarande självförtroende.